Det gäller prov 3, tagning 2. Det här provet handlade främst om att kunna rita grafer till trigonometriska funktioner. Samt även radianbegreppet. Så. Tar vi bort de här. Så där. Okej. Den första uppgiften här. Ska jag inte dölja den så att den inte syns. Oops. Cancel. Det var det jag gjorde fel förra gången. Så där. Första uppgiften. Ange funktionens amplitud och beräkna perioden till funktionen y är lika med 3 sin 2x. Okej, amplituden. Vad är amplituden? Här. Vad är amplituden? 3. Talet framför, det är samma sak som amplituden. Så det är amplituden. Amplitud. Och det ger poäng. Hur mycket tror ni att det ger? 1. Så plus 1 g-poäng. Mm. Och var någonstans har vi perioden? Vad är det som svarar mot perioden? 2an. 2an, va? Och på vilket sätt? Mm, vilket två. Sätt svarar du? Det är lika med 360 på perioden. Exakt, det här, vi brukar kalla den där konstanten för k. Så att vi kan rita här. K är lika med 360 delat på perioden. Eller hur? Period. Men i vårt fall så är k 2, va? Så 2 är lika med 360 genom vår period. Okej, okay. Och om vi multiplicerar perioden dit upp och delar med 2 på våra sidor så kommer perioden att vara lika med 360 grader delat på 2. Och alltså är den vadå? 180 grader. Har man svarat rätt där också så får man plus en g-poäng. Okej, okay. I uppgift 2 i B här ska man rita grafen. Vad fan, du skulle ju fel. Kom ihåg att allting spelas in, Martin. Även det där. Mm. Sen ska man rita grafen. Och man ska själv välja radianer eller grader. Vi kan göra den här första med grader. Bara för att se hur det blir. Så med grader. Man ska välja axlarna här. Om det är så att det är 180 grader. Perioden är 180 grader. Då är det smart att märka ut 180 någonstans. Och se till att man har ett visst antal jämna mellanrum däremellan. Så att vi kan säga att vi har en... 90, 80, 30. 2... 3, 4. Varför inte han som hela? Så säger vi att här har vi 180 grader. Jag väljer att göra så här med 4 steg. Därför att för sinusfunktionerna och cosinus så händer det intressanta saker 4 gånger per period kan man säga. Så att om vi delar upp den här i 4 lika delar. Vad har vi på mitten? Hälften av 180 är? 90. Hälften av 90 är? 45 grader. Hälften här emellan då, så att säga. Det blir 90 plus 45 då. 135. Hälften av här emellan, det är konstigt sagt. Ja, det där är intressant. Därför att kurvan kommer att variera på ett spännande sätt här emellan. Och amplituden har också sin betydelse. Det betyder att eftersom den är 3 så kommer den här kurvan att kunna gå upp som mest 3 steg. Och sen gå ner 3 steg under. Så att 1, 2, vi kan säga där uppe till exempel. Vi ser att vi har 3 där. Då har vi alltså 1 där och... Här har vi 2. Och här nere så har vi då i så fall minus 3. Ja. Ja, så vi skulle kunna rita den här i den här kanske märkliga skalan. Ja, nej jag tycker inte det var så snyggt. Vi gör om. Vi gör rätt. Vi gör så här istället. Vi sätter ut 3:an här. Det blir lite enklare och mer praktiskt. Och sen har vi minus 3 där. Jaha, vart börjar sinusfunktionen någonstans? Den börjar i 0. Och var någonstans kommer den att befinna sig vid den första intressanta punkten här? 45 grader. Här. Vart kommer den befinna sig i nästa intressanta punkt? 0. Och här. Minus 3. Och sen vid 180 grader så upprepar den sig själv och den kommer tillbaka till 0. Skulle vi rita den här funktionen så kommer den att se ut något sånt här. Tack. Så, är ni med? Snyggt. Och sen så, det där är egentligen det jag är intresserad av. Skulle jag fortsätta så skulle jag kunna sätta ut en ny punkt där. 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 Och vi skulle kunna rita den vidare. Oj, det har varit inte så snyggt. Är ni med?
Om man har gjort det här rätt får man 2 poäng. Är det så att man har rätt på antingen att det finns rätt som antingen visar att man förstår vad amplitud är eller period, så får man 1 poäng. Har man fått rätt med både amplituden och perioden så är det 2 poäng. Förstår ni? Okej. Okay. Vissa av er hade den här istället. 2 sin 3x. Ja, skillnaden här blir ju att amplituden... Ja, några hade olika. Så här är det. På sida 2, om ni har en gubbe. På sida 2, ni kan bläddra i provet och kolla om ni har en gubbe. Den här uppgiften, då har man en glad gubbe på sida 2. Ni som har en glad gubbe på sida 2, ni har den där. Har ni en glad gubbe? Vilken sida där? Var ska han vara någonstans? Han på sida 2. Baksidan på sida 1 då, så att säga. Där är en glad gubbe. Ja, du tänker så. Så. Så du har en sån. Ni som har en glad gubbe där, ni ska titta på det här. Här är amplituden istället 2, va? Det är favorisering. Och här är K 3, eller hur? Ja. Och ett annat sätt att tänka kring K är att eftersom K är lika med 360 genom, vad då? Perioden. Period, som vi kan kalla P. Ja. Så kommer ju P alltid vara samma sak som 360 genom K. Ja. Och om K är 3, vad kommer perioden att bli då? 120. 120, ja. Så att här så är perioden 120 istället då. Period. Men då måste jag tro att ni fick fel. Eller? Ja, jag hade den andra. Jag fick så, perioden 120. Ska vi prova att göra det här i radianer? Nej, vi har inte gjort det. Nej, okej, vi kör i grader då. Så 120 grader, då ser man istället till att man har 4 jämna steg till 120 grader. Så här har vi 120. Mellan där så har vi 60 grader, va? Ja. Där, mitt emellan där har vi 90 och här har vi 30. Så det är en sinusfunktion med amplituden 2. Så vi har 2 där. Vi har minus 2 där. Den här börjar. Den börjar i 0, va? Sen har den sitt maxvärde. Mittenvärdet. Minsta värdet. Största värdet. Så funktionen kommer att gå. Sådär, va? Ja. Har man gjort rätt på både amplitud och period så får man 2 poäng här. Ja, är ni med? Kan vi gå vidare? Ja. Okej, nästa uppgift. Fanns också 2 olika varianter. Med glad gubbe, då fick man den här varianten. Ni som har en gubbe där. Oh, det var inte så snyggt, men ni förstår kanske. Vi tar och skärmar av här att det där hörde liksom till den uppgiften. Så. Vi kan börja med 2a här då. Uttryck 20 grader i radianer. Då gör man 20 grader, ska vi uttrycka i radianer. Först så ska man uttrycka andelen av en halv cirkel. Och en halv cirkel i grader är 180. Och vi har 20, så vi ska räkna ut andelen alltså. Gånger pi. Så det här är vår andel. Och den ska multipliceras med, vad då för någonting? Pi. Och pi, därför att pi det var den här halvan är uttryckt i radianer. Enklaste sättet här att förenkla det här bråket faktiskt, om man vill få det i exakt form. Vad gör du? Så att det här bråket, det går att dela med 10 både upp och nere och sen dela med 2 både upp och nere och då skriva om det som en niondel gånger pi. Så i exakt form så blir det här pi delat på 9. Skulle man slå in det här på sin miniräknare, vilket naturligtvis är okej, miniräknaren. Ja, vad skulle man få då? Jo, då hade ni fått ungefär lika med kan se 0,35 ungefär. Så 0,35. Har man rätt på det här får man en poäng. Om man hade råkat. Det här var A-uppgiften. Och blått syntes inte så bra. Blir det fel om man hade inte rätt? Ja, men det här är en del av själva uppgiften att miniräknaren är inställd på rätt. Så se till att miniräknaren är inställd på hur många poäng var det? På radianer om man ska räkna ut det där. Det var en poäng. En poäng. En g-poäng. En g-poäng. Så ni får en g-poäng och bara för rätt svar. Här, uttryck vinkeln pi tiondelar i grader. Jag gjorde det mitt slag. Vi kan väl skriva om det. Alltså, ska man räkna det här på miniräknaren? Nej, men vad ska jag bara? Vad blev det för något? 0,35. Ja, men då så. Det var på en annan. Jag kollade på andra. Pi tiondelar ska uttryckas som grader. Samma strategi. Vi ska beräkna andelen. Vi har pi tiondelar. Vad har en halva i radianer för något? Pi. Så va? Sen ska det multipliceras med vad en halva är i grader. 180. 18. Ja. Hur förenklar man det här? Ja. Miniräknaren.
Vi kan ju jobba det där utan miniräknare, tycker jag. Ja, jag fick en tid av det. Det är det också. Och hur kan man se det till exempel? Ja, man skulle kunna se det på det här sättet att vi vill multiplicera bort den där. Om vi multiplicerar den med 1 genom pi här, vad kommer det bli här nere då? 1. Så gör vi samma sak där uppe. 1 genom pi. Då blir det här lika med pi delat på 10 genom pi. Och allt det där genom 1. Men det kommer ju försvinna så småningom, va? Så har vi 180 där. Grader. Pina, de tar ut varandra, eller hur? Ja. Bort, bort. Och svaret kommer att bli... Där uppe blir det 1/10. Gånger 180. Och det är samma sak som att dela 180 på 10. Så att svaret blir 18 grader. Jawohl. Så rätt svar, 18 grader. Men det funkar det för er? Ja. Men jag tänkte på den andra. Jag hade inte en här. På A-uppgiften. Ja, alltså det har faktiskt ingen betydelse med mina räkningar, kommer jag på. Därför att pi, det är ju 3,14. Mm. Så ni får det här i radianer genom 3,14 genom 9. Så att här har det faktiskt ingen betydelse vad mina räkningar har. Ja, ja. När vi gör inverser av trigonometriska funktioner, det är då som det är viktigt att ha den inställd på rätt. Okej, så vi går vidare här. Här egentligen, om ni hade prov nummer 2. Så egentligen skillnaden bara, det här ska egentligen vara AB. I C här då, som den kan kallas, så kommer svaret istället att bli, eftersom det är 10 grader där, vi förra var det 20. Har ni gjort på samma sätt som vi gjorde här nyss, så kommer svaret att bli hälften så stort, så pi 18 delar. Eller om ni slog in det på er miniräknare, så blir det ungefär 0,17. Ja. Ja, då får vi inte. Och det får man också poäng för. Och det får man poäng för, ja. Vad menar du? Nu rättar de in det. Och på D-uppgiften, här så hade vi pi 10-delar, va? Här har vi pi 50-delar. Den här är dubbelt så stor som den. Yes. Så svaret där kommer bli dubbelt så stort. 36. Så 36 grader ska ni få om ni hade det provet. Underbart. Nej, du fick dubbelt så litet. Okej. Okay. Dubbelt så litet. Dubbelt så litet. Dubbelt så Leo. Nej, jag vet inte. Så, vi går vidare. Man blir mobbad av läraren. Nej. Det där är verkligen en regel. Ja, typ. Nu har vi uppgift 3. Där har vi uppgift 3. Då är frågan här. Den här kommer faktiskt vara intressant. Mm. Vilken funktion har den heldragna grafen? Vilken funktion har den heldragna grafen? Ja, vi kan göra det står C där, så vi kan väl kalla den för C, även om det är fel. Så, den heldragna grafen. Här har alla samma. Här har alla samma, ja. Så i den här uppgiften, i den här uppgiften, som är alltså uppgift 3C. Ja, och det har du ju satt en så D också. 3C. Ja. Vad har vi för funktion? Man ska välja en funktion, det finns egentligen två varianter. Ja, 3A. Vi kan kalla 3C, det spelar ingen roll. Just här så står det C. Vad är enklast? Man kan beskriva den som en kosinus eller en sinus, men vad ska det vara enklast? Kos. Varför? Därför att den börjar på en topp. Den börjar på en topp, exakt. Så vi vill helst försöka förklara den här som en y är lika med a sinus... Va? Nej, kos. Sant. Kom igen nu. Kom igen, kom in i matchen, läraren. Vad håller du på med? Kom in i matchen, läraren. Så. A kos. Jag orkar inte klippa det här, känns det. A kos... K X. Och den är inte förskjuten någonting den här, eller hur? Nej. Men vi kan skriva med det ändå för trevliga sambandets skull. Och sen är det plus D exempelvis. Mm. Vi ska försöka stämma konstanterna A, K, V och D. Ja, eller? Eller? Det kan man ju ifrågasätta. Vi ska ta upp någonting, för vi hade lite olika minnesregler som man kunde använda sig av när man gör det här. Men du har fortfarande slarvat bort. Har jag förändrat bort någonting? Leonardo har snott min bläckpenna. Se vart du hittar den någonstans. Nej, jag har inte min där. Det här kommer på Facebook sen för att lägga ner. Får jag en penna här snabbt? Har du snott mig i stedbläckpenna? Äsch, vi får inte upp dem så vi skippar minnesreglerna. Vi kommer ihåg i alla fall att... vad är amplituden? Amplituden, det är avståndet från toppen till mitten, va? Ja. Och amplituden, det måste därför vara vad då? 1. Så amplituden
måste vara lika med 1. Ja då. Sen så ser vi D. Det är kanske den enklaste därefter. Det är förskjutningen för kurvans mittlinje. Minus 2. Jämfört med där den brukar gå här uppe. Så det är minus 2, ja. Sen så har vi K. Och K, vi sa det nyss, men det kommer alltid vara samma sak som 360 genom perioden. Så, vad har vi för period på den här? 2. Ja, eftersom perioden här från en topp till nästa topp är 180 grader. Så att K är 2. Och om det här är en kosinuskurva, då är den inte förskjuten. Så att vårt V är helt enkelt 0 grader. Så att svar skulle vara y är lika med 1, syns inte. Kosinus av 2 x och minus 2. Ja, är ni med? Hur många får man då? Har man rätt på både det här med perioden, både på K och på D och A, då får man 2 poäng. Har man rätt på någon av dem så får man en poäng. Det är G-poängen. Gör något om man inte ska... Nej, egentligen parentesen sätter ut för att vara lite extra tydlig. Fick man 2G? 2G, ja. Mm. Okej, då får vi skjuta den här neråt här, verkar det som. Ja, jag sa ju det, tjuv. Mm. Har du ingen suddigum? Jo. På det. Jag tänkte spara det. Vi gör B-uppgiften nu istället här. Ja, eller D som den heter. Ja, den fanns väl två alternativ att göra det. Eller D som det står. Ja. Jonathan. Ja, det finns alltid två sätt, minst. Åh. Oh. Fredrik gjorde på ett sätt, jag gjorde på ett annat. Så, D-uppgiften. Vilken funktion har den sträckade? Om vi ser ut, vi kan utgå från att det är en kosinusgraf, då är det egentligen samma graf som det här, va? Eller hur? Så det kommer att vara ungefär samma graf som y kosinus för 2x. Men skillnaden är att det kommer att vara någon form av förskjutning här. Eller hur? Och hur mycket är den förskjuten jämfört med ursprunget? 45. Den är ursprungligen är förflyttad 45 grader, eller hur? Och om den förskjuter 45 grader åt höger, ska det vara minus eller plus 45? Men minus, jag skrev, ja. Men jag skrev in minus 45 på miniräknaren och då blev det inte rätt. Förskjuten den 45 grader 90 grader åt höger. Det innebär att V måste vara lika med minus 45 grader. Så att svaret på den här uppgiften är att y är lika med kosinus av 2 x minus 45 grader minus 2. Men jag gjorde man råkade skriva minus 90 istället då. Vill ni skriva det som sinus? Ja, det finns ett alternativ. Alternativ, man kan ju skriva den som sinus också. Alternativ. Sinus, då börjar den på precis rätt ställe, eller hur? Så då, för sinus då är den inte förskjuten alls. Nej. Och sen så har den ju, i övrigt så har den ju samma period, 180 grader va? Samma amplitud, så att man kan skriva det som y är lika med sinus för 2, och så blir det bara x va? Minus 2. Det är också ett alternativ. Får man väga poängen då också? Ja, man får väga poängen då också. Martin gjorde helt fel. Lite rätt, en G-poäng. Om det finns en ansats så får man en G-poäng. Då får jag G-poäng i alla fall. Därför att det handlar om förskjutningar i sidled och det är något svårare. Men du behövde inte sidled. Oh, bra. Va? Man behövde inte använda sig av förskjutning. Nej, men då måste man förstå att den här kurvan går att beskriva som en sinuskurva. Som man gjorde det. Ja. Okej, ska vi gå vidare? Ja. Vad var det för uppgiftsnummer där? 3. 3.